Hej! Häromdagen så dök det upp ett spel här i posten. Det var det här det omåttligt populära spelet Splendor, men i en Marvel-version. Jag har tidigare gjort en video med genomspelningen av den digitala versionen av original Splendor, som finns på Steam då. Men det här är alltså Marvel-versionen, den fysiska boxen. Och i det här spelet får vi återse Thanos och ett flertal superhjältar. Och även då Infinity-stenarna. Originalversionen kom 2014 och Splendor då alltså. Original Splendor. Och det blev samma år utnämnt till årets spel. Och ja, jag fattar varför. Det är ett spel som är otroligt lätt att lära sig, men har samtidigt många olika vägar och strategiska beslut som kan leda dig till vinst. Det här spelet är även detta då som originalet designat av Marc André. Antar väl att han har haft ett finger med i spelet när det gäller Marvel-versionen också. Om vi ser här på baksidan så ser vi här att vi har åldersrekommendation 10 år och uppåt. Det tror jag nog är ganska lagom och korrekt faktiskt. Det tar ungefär 30 minuter att spela. De första genomspelningarna kan jag säga att för oss så tog det lite längre tid eftersom det är vissa regel moment behöver man kolla upp ibland då, precis i början. 2-4 spelare. Versionen som jag testade, som länken finns till här nere, som ligger på Steam, där kan du spela själv mot AI:n, mot datorn. Men det kan du alltså inte, du kan inte köra någon sorts solo play i det här om du inte spelar två karaktärer då. Men det blir märkligt om man ska spela mot varandra. Vi hittar då de olika markerna här, de olika Infinity-stenarna och en Shield-sten. Vi har ett batteri av spelkort. Närmare 90 stycken tror jag. Så de måste verkligen ha samlat ihop alla Marvel-hjältar och antagonister och alla villains på en och samma gång i korten här. Ja, men vi tar och öppnar det och ser vad som finns i boxen. Det första vi hittar här är ju instruktionsboken. På engelska. Den visar att vi har 39 stycken Infinity Tokens. 90 stycken karaktärskort. Och de andra komponenterna här som de här tilesen. Som även finns i original Splendor Här har vi Reality-stenarna. Vi har Mindstones. Vi har Power Stones. Där kom den. Soul Stone. Och Time Stone. Vi har dessutom Space Stone. Så har vi de alla sex. Sen så har vi någonting som heter Shield här. Som man använder i spelet. Som jag kommer att förklara lite kort. Alldeles strax. Förutom det så finns det då kort i flera olika levlar. Tre levlar närmare bestämt. Och här har vi första levelns kort. Där finns ganska många. Där har vi faktiskt 40 kort. Level 2 har 30 kort. Och tjosan, här har vi en Soulstone som har hoppat ur. Och här har vi då level 3-korten. Alla de här korten innehåller
villains och hjältar, och här finns hur många som helst. Jag tänker inte gå igenom och läsa allihopa, utan jag ska se om jag kan göra ett litet bildspel på slutet här med alla bilder så att ni kan få se dem i en liten kavalkad. Men här är alla hjältarna helt enkelt. Vi har även det här kortet som är vinstkortet. Där man helt enkelt vinner spelet när man får. Vi har någon sån här tiles. Den här Avengers-tilen. Den får man 3 poäng för. Och sen de här som man också kan vinna då. Finns flera olika platser i Marvel-universet. Wakanda, Asgard, Triskelion, Hell's Kitchen, New York, Atlantis, Nowhere och Attilan och Avengers Town, New York. Jag ska lägga in lite närbilder på allihopa i slutet av den här filmen så att de som är intresserade kan se precis vad som finns på bilderna. Vi tar en titt på reglerna. Jag gör en liten setup här. Splendor och då även Splendor Marvel som vi har framför oss fungerar så här i sitt grundutförande. Det gäller att samla ihop 16 poäng. Och det gör man genom att köpa de här olika korten med poäng på. Så sammanlagt ska du ha 16 poäng. Och för att vinna behöver du även ha ett kort med en du behöver en timestone. Och du behöver köpta kort i färgerna blått, rött, gult, orange och lila. Alltså ett kort av varje. Inklusive då 16 poäng. Och hur går då detta till? När man spelar Splendor så har man 4 olika actions man kan göra när det är sin egen tur. Den första är att antingen plocka 3 stycken stenar eller marker av olika färg. Alternativ 2 är att ta 2 stenar av samma färg under förutsättning att det finns 4 stycken i högen. Finns inte det kan man inte ta 2 av varje färg. Du kan även reservera ett kort. Och det gör du genom att helt enkelt ta det kortet du vill reservera. Och när man reserverar då förbinder man sig till att köpa loss det kortet. Och att köpa kortet det gör man med hjälp av symbolerna här nere. Här står hur många stenar du behöver för att köpa kortet. Den fjärde actionen du kan göra på din tur, det är helt enkelt då att köpa kortet. När du reserverar ett kort, då måste du ha det kortet i din reservationspool, som man kallar det, tills du köper det. Du kan inte lägga tillbaka kortet eller kasta det, och du kan ha max 3 kort reserverade. Så med lite försiktighet där så kan man reservera sina kort och sen då köpa dem så att ingen annan köper dem. Siffrorna här uppe som sagt, de betyder helt enkelt hur många poäng kortet är värt. Men när du köper kort, då får du även tillgång till permanenta bonusar. Så till exempel om jag köper det här kortet, då får jag tillgång till en permanent gul bonus genom resten av spelet. De här korten, de här location-korten som finns här. När man spelar 2 spelare så använder man bara 2 sådana kort. De här har 2 olika sidor med olika locations där på. De blandar man och lägger ut. För att köpa loss de här och då få 3 poäng, då behöver du
som du ser här på kortet, 4 köpta blåa kort och 4 köpta röda kort. Vissa av korten har ju inga siffror på sig. De är oftast lite billigare och lite lättare att få. De gör ju att du får permanent bonus. Om du till exempel köper det här kortet, det här orangea kortet, då har du en permanent bonus på 1. Då skulle du till exempel, för att behöva köpa det här kortet, behöva 3 gula och bara 4 orangea, eftersom du har en permanent bonus här. Korten är uppdelade i levels, level 1, level 2, level 3. Och det är ungefär så pass svårt som det är att få de här korten, eller dyrt, om man säger. Du ser även en sån här Avengers-symbol på vissa kort. Här finns 1 och här finns 2. De Avengers-symbolerna, de använder du till att köpa detta kortet. Så när du har 3 stycken sammanlagt Avengers-symboler på köpta kort, då får du lov att ta detta kortet. Och då får du ytterligare 3 poäng på det. Vad finns det mer då? Jo, de gröna korten här, Time Stones, de får du också ta när du har köpt loss ett kort med den gröna timestonen på. Och den behöver du. Minst ett sånt kort behöver du för att kunna ta hem segern. När du reserverar ett kort, låt säga vi reserverar det här kortet, då får du även ta en shield, som den heter. Den här spelmarkern, eller den här shielden, den kan användas som vilken färg som helst av de här. Så det är som en joker ungefär. Så när du sen då ska köpa någonting annat och har den här reserverad, eller du kanske har 2 kort reserverade och fått en till. Oj, syns de inte i bild där riktigt. Då kan du använda de här till att köpa loss de lite dyrare korten. Spara dem helt enkelt. Ja, så som sagt, det är grundreglerna. Jag tror inte det var någonting mer. Upp till 16 poäng. 1 timestone. Och 5 köpta kort. 1 av varje färg. Sen är man i hamn och har vunnit.